Betbäcken. Det är en sån här väg som ska byta skylt ifrån röd, gul till vit, blå. Och som Trafikverket ska ta ansvar för. Det är fusk annars. Vi är nu på väg till Sommen. Och första biten är fram till bron, så har vi rutten asfalt att åka på. Och det går ju så där. Det flyter på i alla fall. Lagningarna går ihop med varandra, så att det fungerar jättebra. Sen kommer vi till en träbro här. Man undrar hur stark den kan vara. Står ingen benämning på den här, hur mycket ton som den klarar. Men den går väl tills den brakar. Sen svänger vi in här på vägen till Sommen då. Där mamma och pappa bor. Och här var den här skadan då som jag berättat om. Det kom för mycket vatten här och kom i utanför den egentliga bäckfåran. Tog en ny vändning här. Skalade av hela vägbanken här. Så det gick inte att ta sig fram här med bil eller till fots. Och pappa har fått räkning nu. Det kostade 22 000 kronor att laga detta här hålet. När det bodde mycket folk i den här trakten så var här en fotbollsplan. Den kallade vi för bollplan. Här spelades det fotboll. I division 1. Röjdefors. Här är ett annat surt hål som har fått en lagning. Det är klart att vägen är ju inte byggd för att klara hur mycket vatten som helst, men även en sån här väg ska ju gå att köra lastbil på. Och då tycker man ju kanske att här skulle utgå ett litet statsbidrag och även bidrag till snöröjningen här på vintern. Det faller ju ibland upp till en meter snö i de här områdena, och det är inte lätt för en man i som är född 1919. Man klarar detta på egen hand. Men så är det i alla fall fördelat i landet. Längst bort ifrån Stockholm, där finns det väldigt lite resurser kvar. Men hugger man ner en skogspinne, då är de där och hämtar skatten omedelbart. Här är ett torp som min morfar har jobbat med och som min mor och far nu håller på att förvalta. Vid den här björken så kom morfar med häst och vagn, eller häst och släde, på vintrarna. Han hade varit i skogen och kört timmer. Det sitter en gärdsmygg här bakom.
Ja, kommer det nu 90 mm regn på 3 timmar, ja, då är det klart att även den här bron får vingar. Och den stod tydligen rakt upp, vad jag kan förstå. Så Dag, när du kommer hit nästa gång så får du göra om det här arbetet. På vintern så går här en skoterled troligen upp till Mattila ifrån Östmark. Nu har fåren lämnat plats åt någonting annat.